Raj Kumars kontor knäböjer kunder för att få personliga förutsägelser om allt från börsens upp- och nedgångar till familjeproblem. Telefonen ringer oavbrutet, almanackan är fulltecknad och pengar strömmar in. Bland klienterna finns också politiker som konsulterar Raj Kumar för sina beslut. I tell you one thing, there is no politician who does not consult astrologers in India. Definitely destiny plays a great role, and in that destiny we Indian totally believe that 9 stars can definitely make you zero to hero. I would say astrologers have 90% effect on politicians. Några av de mest betydelsefulla politikerna finns förevigade på en anslagstavla i entrén. He is very dynamic, he is very close to Mrs. Sonia Gandhi. He is still very powerful person. Den mäktige mannen i röd turban som Raj Kumar pekar på är tänkt som intervjuperson. Men han svarar inte i telefon och Raj Kumar ringer nu febrilt efter någon annan politiker som jag kan träffa. I sent more than 16 messages to MPs and MLAs. Hello. Sorry to disturb you again and again. Nahi te jo aale le na the Sweden TV wale. Raj Kumar har 148 000 klienter. Amerika, London, Germany, France, Venezuela, Italy, Germany, Dubai, Abu Dhabi, Muscat, Doha, Qatar, from all over the globe. För vissa är ett besök hos honom som att gå till en psykolog. Andra kallar horoskopens vägledning för Indiens GPS-system. Många astrologer skickar sina förutsägelser som pressreleaser. Och medan vi väntar på att någon politiker ska ringa tillbaka visar Raj Kumar profetior som slagit in. Many predictions, I can't say how many I have done. More than 3000 predictions are on YouTube. NSE Nifty 5575 वापस 5850 चढ़ता हुआ दिखाई देगा. 19 नवंबर से पहले आपका रुपया इतना लुढ़क जाएगा कि 64 रुपीस 1 डॉलर को देना पड़ेगा. 30000 का आंकड़ा छूते हुए देखता हूं अगले 2 से 2.5 महीनों के अंदर. इस तरह का खतरा 17 मई से और बढ़ेगा. Det som just nu sysselsätter indiska astrologer handlar om valet 2014. För att förutse resultatet gör astrologerna ett horoskop utifrån partiernas och kandidaternas födelsedatum. Att flera av kandidaterna inte vet när de är födda bekymrar inte Raj Kumar. In India, political parties are fighting a lot. Present stars in the world, in the cosmos, are very disturbing. Sonia Gandhi is going through a bad star. Manmohan Singh is going through a very bad star. So the opposition BJP, Bharatiya Janata Party, is going stronger according to the stars. Vi har fortfarande inte fått tag på någon politiker att intervjua, men får i alla fall följa med Raj Kumar till hans tv-show, som bara är en av flera han deltar i varje vecka. Every episode we ask different questions, like political, then social, their Bollywood actress questions about their. जाणून घ्या पंडित राजकुमार शर्मा यांच्याकडून. पहा राशिफळ शनिवारी दुपारी 3:30 वाजता. Then share market, then gold, silver, and Panditji is doing great job. Namaskar, Raj Kumar Sharma aaj aapla sobat ahe. Panditji, aapka bahut bahut swagat hai hamare is khas program mein. Många av astrologins förespråkare vill att läran ska exporteras även utanför Indien, och Raj Kumar uttalar sig gärna i internationella frågor.
Tony Blair, Barack Obama, George W. Bush, the death of Benazir Bhutto. Now I have predicted the death of Mr. Pervez Musharraf. Yeah? He is going to die. When? Men framgången har gjort livet hektiskt och ofta får Raj Kumar passa på att sova i bilen. Men just som han tar sin eftermiddagslur ringer politikern i röd turban tillbaka och går med på intervju samma kväll. Hello, that lady presenter and cameraman, they are making story on me. Say they wanted to take some shots. Thank you sir, thank you sir. Thank you sir. Yeah, yes. It's okay? Yeah, she said it's okay. Good. Give me 5. Väldigt få har råd att bo i en villa i det extremt tätbefolkade Bombay. Men Raj Kumar har fått sitt hus i present av en politiker sedan han förutspådde dennes ministerpost för några år sedan. Och han tar med mig upp på taket för att beundra utsikten och göra lite mantran. Shantakaram bhujgashayanam padmanabham suresham vishvadharam gaganasadrisham megavaranam shubhangam krishnaya namah. Det är bara hans mest exklusiva klienter som bjuds hem. Och efter ett tag anländer Charan Singh Sapra med poliseskort. Han är en av delstatens högsta politiker med nära kontakter till regeringen i Delhi. Som vanligt börjar de med att lägga blommor på hemmaaltaret och be tillsammans. Regarding political activities, I follow quite frequently. Impact is big. Horoskopet läggs under stor koncentration efter var planeterna just nu befinner sig. Today he said the stars will be placed in a way that I'll prosper in politics, and whenever I require any other information, I give him a call and I ask him. It is actually fantastic signs. I feel these predictions are like a guide to me. They guide me that how I have to work in day-to-day life. When you go to an astrologer, he doesn't only consult you for your good and bad. He console you also. He tells you, don't worry, everything will be all right. Let me tell you one thing, my dear Malin. People are going into depression day by day. They need to meditate in the life. They need to take an advice of an astrologer.